Ett plugin är ju en stycke kod som någon har skrivit som utvidgar funktionaliteten som finns i Wordpress. Ett plugin tillför någonting till Wordpress. En sak som man nu kan göra som man inte kunde göra förut. En underkategori så att säga av dessa plugins är en typ av plugin som vi kallar för en Widget och eh, det finns några saker man ska tänka på när man gör en Widget och eh, varför inte ta dem redan nu. <laughs> en Widget. En Widget är en typ av plugin som innehåller något visuellt, någonting vi kan se. Tanken med en Widget är att man normalt sett i en Sidebar eller något liknande har någonting som vi kan titta på. Det kan vara ett, en väderwidget som visar upp vädret i Ulricehamn eller det kan vara en nyhetswidget som visar upp till exempel läget på vägarna i Örebro län. En widget innehåller någon form av text för det mesta eller bild och Tanken med en widget är att vi ska kunna visa upp någonting på en sida helt enkelt. Tänkte vi skulle ta och kika lite grann på vad som behövs för att göra en sån här widget. Man börjar med att registrera att den här widgeten finns. Eller rättare sagt, man registrerar en yta i en sidebar där man vill kunna använda sig av widgets. Filen som jag använder mig av är Functions.php. Alla widgets eh, som är plugin ska naturligtvis ha en fil som heter Functions.php. I den här Functions så behöver jag använda mig av funktionen Register Sidebar. Till funktionen Register Sidebar behöver jag ge lite argument. Vi gör så här att vi ger den här ett name till att börja med. Jag kallar den här för Sidebar Widget Area. Jag ger den ett ID. Och ID får bli Primary Widget Area. Before och after title. Jo, eller before after widget. Och before after title. Vi börjar med before after widget. Widgeten är en komponent som finns till, säng, till exempel ihop med tre stycken andra widgetar i en Sidebar normalt sett. Jag kan skriva en snutt HTML kod som ska existera före widgeten börjar. På samma sätt som jag kan definiera en viss kod som ska gälla före och efter en widget börjar och slutar kan jag definiera upp vad som ska skrivas ut före och efter en viss titel. För alla sidebars och alla widgetar har ju en titel. Jag kan exempelvis säga att jag vill ha en LI före widgeten börjar och jag vill ha en h 3 före titeln börjar. Så på det här sättet så ser jag till att i Functions P P definiera att eh, mitt tema eller mitt plugin eller vad det nu kan vara använder sig helt enkelt av ett, eh, en widget yta. Så jag registrerar att mitt tema nu har en widget yta. Om jag vill ha fem stycken widget så kan jag helt sonika skapa fem stycken widget -yter. Så länge de har andra namn och andra id så kan jag då enkelt skapa mig flera stycken widget på det där sättet. Jag har en header-del på min widget och -delen ska bestå av delen kan bestå rättare sagt, av de här delarna. Plugin name. Plugin name ska vara ett unikt namn på widgeten. Av alla de här sakerna som jag kan berätta om en widget så är det bara just plugin name som är så att säga, nödvändigt att ha med. Mitt, eh, mitt plugin kommer att fungera om jag skippar de andra men plugin name måste jag ha med. Jag kan också berätta en länk till var man kan ladda hem pluginet. Var någonstans finns platsen på nätet där man kan ladda hem pluginet. Låt oss säga att vi är en webbyrå som lever på att tillverka olika plugins till Wordpress. Då kanske vi vill ha länken till webbyrån här. Description? Ja, naturligtvis. Vad gör pluginet? Vad är pluginet ansvarig för? Vad tillför det här pluginet? En liten text på det där. Jag kan berätta vem som har skrivit pluginet och till exempel vilken licensform som gäller för det hela. Jag tänkte vi skulle nu ta och kika på de sakerna som ingår i en widget och för att få en widget att funka så är det några saker vi behöver ha med. Vi behöver skriva kod på ett visst specifikt sätt. Tänkte vi tar och tittar på vad är det för kod som skrivs för att få en widget att funka. Vi börjar resan med att hitta på ett unikt namn för vår fil för vårt plugin och låt oss säga att vi gör ett Hello World-plugin och då vill jag ju inte döpa pluginet till Hello World utan låt oss säga att jag skapar filen chrille.helloworld.php Längst upp i den här pop filen som heter krillehelloworld Hello World så vill jag ha en header. Så här ser min header ut. Jag har valt att ta med tre stycken eh, sådana här. Om jag hade velat så hade det räckt med plugin name. Men jag vill lägga till en description och en author på det här också. Så på det där sättet så skriver jag min plugin-header. Det vill säga innehållet som kommer längst upp i filen hello.php. Så det där är headerdelen. För att ett plugin ska funka så behöver det finnas en klass och den här klassen ska innehålla dessa fyra funktioner. <laughs> jag kan skriva fler funktioner om jag skulle behöva men just de här fyra funktionerna är viktiga att jag har med. Jag måste ha med de här funktionerna för att mitt plugin ska helt enkelt fungera. Om vi kikar på vad är det för någonting som vi har framför oss nu? Okej, okay, det står Klass Krille Widget, Hello, Extends, VP Widget. Så här funkar det. All funktionalitet som eh, mitt plugin består av lägger jag i en klass. Så klassen är min widget. Allting som rör widgeten finns i en klass. Klassen döper vi till Krille Widget Hello. Okay. Nästa sak, Extends VP Widget. Vad betyder det då? Det finns definierat i Wordpress en klass som heter VP Widget. Klassen VP Widget fungerar på ett visst specifikt sätt och kan en viss specifik uppsättning av saker. VP Widget är så att säga urmoden till allt vad widgets heter på en Wordpress-driven sida. När jag säger CLASS krillewidgethello WIDGET HELLO extens så kommer min klass krillewidgethello att innehålla allting som jag skriver plus allting som finns i moderobjektet vpwidget. WIDGET. Så jag ärver, brukar man kalla det, funktionalitet ifrån huvudobjektet som är WP WIDGET. Okej, de sakerna då som widgeten ska innehålla är till att börja med en funktion som heter understreck understreck construct. Det där är en så kallad konstruktor. Det där är en funktion som körs när widgeten skapas. Nästa grej. Function Widget. Ja, Function Widget innehåller den kod som helt sonika ska komma ut på skärmen. Det som man ser helt enkelt som besökare på en sida. De sakerna lägger jag i Function Widget. Nästa funktion som vi gör är Function Update. Låt oss säga att jag har lite options på min widget. Jag kan byta titel på den. Jag kanske kan byta vilken stad som vädret ska visas ut i. När jag gör själva uppdateringen, när jag byter titel eller byter stad som ska visa väder för eller någon option som helt enkelt ändras i min widget. Då behöver jag använda mig av en funktion som, jag ska, som ska heta update och det den funktionen ska göra det är att den ska ta emot två argument. Dels vad som ska bli efter man har sparat och dels den nuvarande instansen av temat som vi har. Sista saken som jag har i en widget det är en funktion som heter form. Funktionen form ser till att ge mig det gränssnittet, det formulär som jag i administrativa gränssnittet kan fixa till. Vi kommer att göra massa exempel på det här med widgets och ni kommer att vara med på hur det funkar. Före jag skriver min klass däremot så är det en rad text som jag behöver ha. Jag behöver använda mig av en actionhook för att berätta att jag helt enkelt finns. I actionhooken så lägger jag till en, eller jag använder mig rättare sagt av actionhooken som heter Widgets init som är en actionhook som inträffar när widgets på sidan ska initialiseras. Det jag gör är att när händelsen Widgets init inträffar så vill jag registrera en widget och eh, i det här fallet så har jag döpt min widget till eh, krillewidgethello. Widget Hello. Så när boken Widgets init inträffar, då vill jag berätta att eh, jag finns. Jag registrerar härmed min widget. Krille Widget Hello var inte taget ur luften. Det där namnet är exakt samma namn som min klass har. Ctrl C, Ctrl V på klassnamnet till register widget. För stavar jag fel här så kommer inte min widget att registrera sig. Vi skulle ha fyra stycken eh, filer, fyra stycken funktioner i min Widget. Så min Widget består av dels en header-del, sedan en action hook som eh, berättar att vi finns och sedan så kommer en klass med hjälp av fyra funktioner. Tänkte skulle ta och kika lite grann på vad dessa fyra funktioner kan tänkas innehålla. Vi börjar med funktionen understreck understreck construct. Construct är helt enkelt den funktion som körs när jag initierar min widget. När min widget helt enkelt kommer till skärmen för att ritas ut. Första gången som man stöter på widgeten kommer konstruktorn att köras. I mitt fall så vill jag i min konstruktor berätta lite grann att vi finns och det jag berättar är att jag berättar för wordpress att jag finns helt enkelt. Det jag säger är parent kolon kolon vp widget och som vi kommer ihåg så min krille Widget Hello extendade ju VP Widget som är moderobjektet så att säga. När jag säger parent kolon kolon VP Widget så berättar jag att eh, i min förälder som heter wp Widget. Där vill jag då definiera upp en ny widget som jag ska skriva. Jag berättar namnet på widgeten, krille Widget Hello. Det här är bara en textsträng. Det här har inget kodmässigt med något att göra och eh, en liten description på det där. Jag kommer att använda mig av den här texten och den här description för att visa ut helt sonika bland eh, Widget-väljaren i Wordpress Dashboard och det är där den här texten kommer att visas ut. Så det där blir konstruktorn. Nästa grej är funktionen Widget som då innehåller själva utskriften av widgeten. Det är det som helt sonika skrivs ut på skärmen. Kan för övrigt nämna det om vi backar ett snäpp här. I den här konstruktorn, det är också rätt ställe att lägga till till exempel inmatning av stilmallar och liknande. Om det är några till exempel stilmallar som som jag behöver använda mig av i, i mitt tema så är det konstruktorn som jag lägger till det där. Okej, åter till widgetfunktionen. Widgetfunktionen är den som är ansvarig för att skicka ut saker på skärmen helt enkelt. Till exempel så kan jag skriva så här i min Widget-funktion. Jag börjar med att säga Extract Args. Jag kommer att få en hel klump med argument till min Widget. Innehållande till exempel vad är det för titel på sidan och så vidare. Jag extraherar ut alla dessa argument så de lägger sig i en lista så jag smidigt kan komma åt dem. Sedan skriver jag ut before widget. Ja, vad det är som skrivs ut before widget beror sig ju på vad jag hade skrivit i min functions-POP. För jag definierade ju där att de här sakerna ska skrivas ut före widgeten. Det är den texten helt enkelt som landar här. Det är en del av alla dessa args som blev skickade till widgeten. Okej, okay, okay. nästa sak. Jag skriver ut before title. Återigen, vi frågar functions.pop vad var det för saker som skulle skrivas ut före titeln och så skriver jag ut dem här i min widget. Sen vill jag skriva ut själva titeln på min widget. Titeln på widgeten den ligger lagrad i instans title. Så Instance var en av de inparametrarna som jag gav till funktionen Widget. och Genom att plocka ut title-objektet ur den här så får jag titeln på min widget. Titeln på widgeten var helt sonika det som jag skrev i Wordpress Dashboard att min widget skulle heta eller ha för titel. Därefter så skriver jag ut en liten p tagg med en viss klass och en liten text och sedan avslutar jag widgeten med vad jag nu skrev i Functions. P p som skulle avsluta det hela. Så där ser funktionen Widget ut. Det är den som innehåller det som kommer ut på skärm helt enkelt. Nästa funktion är mycket, mycket enklare att skriva. Funktionen Update. I många fall så behöver inte funktionen vara speciellt mycket större än så här. Det beror sig naturligtvis på vad det är för någonting som man vill uppdatera. I mitt fall så ska ju widgeten helt enkelt bara skriva ut namnet på eller den ska bara skriva ut en text så det finns inte mycket variabler som jag behöver ändra på i den här. Vi kommer till lite exempel sen när det är variabler som vi behöver ändra på. Jag kan byta stad, jag kan byta eh, massa andra options och då lägger man till det i den här filen. Alla dessa nya options som jag vill spara. Options som jag har helt enkelt satt i widgetens wordpress eh, dashboard sida helt enkelt. Så. Funktionen update får bli den minsta funktionen. Vi hoppar till nästa funktion. Funktionen form är jobbig att skriva på grund av att i funktionen form blandar vi html och pop. Det här kan ställa till med mer bekymmer än man anar. Jag rekommenderar alltid att hålla tungan i rätt mun när vi skriver funktionen Form av den enkla anledningen att det är för det mesta i den här funktionen saker och ting blir fel. Vad har vi då i vår Function Form i sitt enkla fall? Ja, i det här fallet så är det inte speciellt mycket som vi har. Jag börjar med att säga att titeln på den här är en variabel som ligger sparad som Instance Title. Sedan kommer själva saken ut som dyker upp i formuläret i Wordpress Dashboard. Det som jag vill ha upp i Wordpress Dashboard är en liten ruta där man helt sonika kan ändra titeln på min widget. Som så vi såg i funktionen Widget så var det en viss liten textsträng som skulle skrivas ut. Inga konstigheter med den där, men vi vill ju kunna ändra titeln på våran Widget. I den här funktionen så definierar vi upp hur formuläret ser ut på Wordpress-dashboarden där vi kan ändra sådana här saker. Jag gör en label som innehåller hela min formulär för just den här titelgrejen. Label for är lika med, ja, här vill jag ju skriva ut titeln på min widget, men för att inte behöva själv hitta på en titel så frågar jag helt enkelt Wordpress om vad är det för titel den här widgeten har. Jag frågar titeln på widgeten genom att helt enkelt säga med POP kod att jag säger åt POP att skriva ut this pil get field ID title. This är det uh, här. Det är helt enkelt den grej som jag för tillfället håller på med i det här fallet en widget this-variabeln kommer att bli den här widgeten som jag grejer med. Den här widgeten jag grejer med har massvis med olika fält lagrade i alla dessa argument som hör till widgeten finns det ett argument som heter title. Jag använder getFieldId för att fråga prylen jag håller på med för tillfället. Vad har du för title? Och sedan skriver jag ut det. Nästa rad skriver jag ut ungefär samma sak fast jag lägger på en klass på den här inputrutan också och frågar återigen om titeln på sidan. Jag vill att min widget även ska ha ett namn och vilket namn som min widget, eller rättare sagt min label, ska ha. För att få reda på det här namnet så använder jag återigen P &P för att fråga viss objektet om något. Det jag frågar är vad är det för fältnamn på titeln? Och sen skriver vi ut det. Slutligen skriver jag ut ett value och värdet på min label får bli echo title. det vill säga jag frågar helt sonika vad är det för titel som är eh, satt på min widget just nu och skriver ut den här titeln. Vad titel är, ja det finns ju på rad nummer två på den här sidan där jag helt enkelt har frågat Instance title. Instance är den som lagrar massa variabler om en titel eller om en widget. Och det jag gör är att jag helt sonika extraherar ut den här delen som jag är intresserad av. Av alla de här funktionerna som måste finnas i en widget skulle jag säga att funktionen form är den jobbiga att skriva och anledningen precis som du såg precis. Vi blandar html och pop i väldigt hög utsträckning. Vi skriver ren html men för att fylla våra värden med saker så använder vi pop taggar för att fråga pop om att fylla i olika värden. Vad är det för titel här och vad är det för id här så att skriva just den där formtaggen tycker jag görs bäst om man tar det väldigt lugnt och väldigt försiktigt. När man väl har fått en av de här att funka till exempel brukar jag ofta börja med att få title att funka. Ska jag ha fler options så brukar jag kopiera textnutten som hade med oss title att göra. Och kopiera in den till något annat value som jag behöver ändra på exempelvis eh, ort som man har skrivit någonting i eller vilken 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 region som man vill ha ut eh, nyheter ifrån eller något liknande. Så jag brukar börja med att skriva title så att title funkar så att jag kan byta title rakt upp och ner och när jag fått ordning på den här biten då kan jag kopiera den texten och fylla på med nya options. Men som sagt Glöm inte av att ta det väldigt lugnt och fint när du skriver just formdelen av en widget, för den är mycket felbenägen har jag märkt. Tack!